nummer 4, Santis Himalaya, att starta. Och vi har start om 5 minuter, 5 minuter till start. Tack för det, Josefina. Strax samlade ekipage bakom bilens vingar. Dagens första lopp för ston. 2640 meter. 100 meter kvar till start. Utifrån 3 NY Voila, 5 Fashionable Dance. Med det som tredje, 6 Bellamy McLean. 3 NY Voila ser ut att behålla ledningen i ryggen, 5 Fashionable Dance. Sedan har vi 1 Mahadevi Indica på innerspår. Längre ner 6 Bellamy McLean, 2 Kankan Blue Line. Upp till de första 5, 500 meter, kilometertiden är 1:12. Längre ner som 4 på innen, 7 Christina Speed, 3 ytter då för 9 Adriana Queen, följs av 11 Medical Time, invändigt läge 12 Set in Rose. Längst bak 10 Dance in the Dark, F8 JJ Easter Miracle. 3 NY Voila i ryggen, 5 Fashionable Dance. 6 Bellamy McLean, 2 Kankan Bruline där i andra spår. Kilometertiden 16,3. Med på innen 1 Mahadevi Indica. Längre ner i andra spår, 3 ytter 9 Adriana Queen. I dennes rygg 11 Medical Time som finns där som 4 i andra spår i ryggen, 10 Dance in the Dark. Drygt 1200 meter till mål, främst 3 NY Voila. I ryggen 5 Fashionable Dance. 6 Bellamy McLean, 2 Kankan Bruline i andra spår, en bit ner i andra duon, 9 Adriana Queen, 11 Medical Time. Här kommer 10 Dance in the Dark via tredje. Ut framför då 2 Kankan Bruline, Adriana Queen, Dance in the Dark. Strax ut på långsidan 3 NY Voila. Här kommer 2 Kankan Bruline, tar sig snabbt fram en bit ut i banan. Det gör 2 Kankan Bruline som är ny ledare. 2000 meter, kilometertiden 16,3. 2 Kankan Bruline har lämnat övriga motståndare mycket långt bakom.
2 Can Can, Broline, 3 Enny, Voila är andra, 5 Fashionable Dance, 3. De här är i utgången av svängen. 2 Can Can, Broline, nu är hon vid upploppets början. 30-talet meter ner till de övriga. Anna Rexhammar, hon tränar. Emilia Leo tillsammans med Can Can Brul. Resultat lopp 1, V4-1 här segrade nummer 2, Can Can Broline och Emilia Leo, 2 nummer 5, Fashionable Dance och 3 nummer 8, JJ Easter Miracle, ordningsföljden 2, 5 och 8. Och tränaren Hanna Rexhammar är på plats. Vi ska ta ett snack både med Emilia och Hanna. Ska vi göra som så att vi börjar med Emilia så tar vi Hanna lite senare. Grattis Emilia! Tack så mycket! Första gången du hoppade upp bakom henne, vad hade du fått för info? Nej, men att hon är lite känslig men är väldigt kapabel och snabb i benen och det visade hon ju verkligen. Berätta lite hur du gick till. Du gav ju henne ett vilsamt lopp innan du drog i högertömmen där 700 kvar. Ja, nej, men prio 1 var att köra felfritt från start men vi kom bra till från starten då och sen satt jag bara och väntade på att de skulle attackera bakifrån och då gick vi på. Sen satt jag bara och åkte in i mål. Jag ska inte hålla det för länge. Allt väl med Pommack VF och Current Leader från det egna stället? Ja, det verkar bra. Grattis! Tack! Och Hanna då, som gör jobbet bakom Can Can Broline, för så är det väl? Ja, precis. Vi köpte henne som föl faktiskt på Broline. Och sen dess, det ville Carola att vi körde in henne, men sen har jag tränat. Visade hon tidigt kapacitet? Ja, hon har haft ganska mycket problem, haft hosta och korsförlamningar och allt möjligt. Så att egentligen så ligger hon lite efter. Men hon är, som alla kan se, en enorm fin travare. Verkligen. En liten paus inför den här starten, varför? Ja, jag försökte köra några lopp i vintras men det var bara galopper hela tiden och jag vet inte vad det berodde på. Kanske också att hon kan nog inte gå med bråd. Så hon är väldigt stor i aktion fast hon är väldigt liten häst. Är hon hanterlig och så vardagligen hemma? Ja, jättetrevlig häst och du kan köra med lillfingrar egentligen men hon är väldigt explosiv så där och det är därför hon har bråkat någon gång i volter och så där så voltstart ska jag nog inte pröva på. Ett tävlingstemperament, kan man säga så? Ja, precis. Jag tror att det är samma som pappan, Twister B, var lite hetsig sådär. Men otroligt smart och trevlig häst annars. Tränar du bara häst för dagen och hur många hästar har du? Eller? Och det är jobb vid sidan om, eller? Jag jobbar på heltid som revisor och ekonomikonsult. Vad har jag? Tre tävlingshästar som jag tränar. Tillsammans med Ulva Belén som står här bakom. Och Kjell Hedberg och hästarna tillsammans, alla tre. Och den där ettan? Ja, drömmen är att kunna vara med i storchampionatkvalet, för att jag är henne också. Så att det är min stora dröm. Jag var där någon gång i Consolation. Så sen dess har jag drömt om att ha en egen häst som kunde starta. Fina har spelsiffror, det var ju starten på V4 där.